Hej, Sita So här. Jag tänkte att dagen till ära, det är ju ett år sedan jag började göra den här frågeställningen. Frågeställningen som jag gjorde till mig själv. Jag och min rumskamrat var inte kanske bästa vänner just den där dagen. Och det slutade med att vi vart ännu mer ovänner. Och vi, som många andra, behövde lösa en drös med saker som vi hade i konflikt med varandra. Och jag blev trött, jag blev arg, precis som han helt garanterat blev. Och kände att det här funkar inte längre, vi måste hitta på någonting. Men framför allt, jag behöver börja ta itu med mig själv på allvar. Jag hade redan vid det här tillfället för ett år sedan hållit på i nästan 2 år och stragglat med vart vill jag, vart ska jag, vem vill jag vara, hur vill jag vara, hur vill jag bygga min framtid, hur vill jag designa min framtid. Jag har ju alltid trott på framgångsprinciper. Jag har ju alltid trott på att bidrag inte är någonting för världen. Och ska man ha bidrag, då bör det vara i en annan form än den bidragssystemet vi har i Sverige. Det här har ju gjort att det har kanske skapat lite mer problem i min värld än det kanske skulle behöva göras, tycker många människor. Jag håller dock inte med och därför så är jag väldigt envis och grinig på många sätt och vis. Och det var så att vi kom till en gräns där den 10 april 2020. När det liksom blev för mycket. Våra bristningar emellan varandra och konflikterna blev högre, större. Vi lyssnade inte på varandra. Vi kom ingenstans helt enkelt. Vi satt still och vi satt fast. Och ett bråk hettade till och vi vart jätteosams. Och jag vräker ur mig en massa dumma saker, en massa, numera vet jag, sanna saker. Och han vräker ur sig tillbaka till mig, ungefär detsamma. Och det här slutade med att vi pratade inte med varandra på ett antal dagar. Och jag, den kvällen den 10, skrev ett gäng frågor. Frågor jag ställde mig själv. Vart vill jag? Vem vill jag vara? Vem tycker jag om egentligen? Och den frågan vart ju väldigt brinnande. För den frågan har jag ju kommit fram till det här året var någonting som jag har försökt att gömma på alla sätt och vis. Och det önskar jag faktiskt ibland idag att jag fortfarande skulle göra. Samtidigt så vet jag att det hade inte funkat. För att inte vara ärlig mot mig själv, det hade verkligen inte funkat. Men också hur ont det än gör att få den ärligheten kastad i sitt ansikte, så kan jag någonstans känna att ärligheten varar längst. Och med korten på bordet så tror jag ändå att ärligheten varar längst. Och jag tror att jag är inte den enda i det här resan det här året som har lärt mig någonting. Jag tror att det finns åtminstone 2, 3, 4 kanske till som har lärt sig en hel del. Och det är det jag tror på livet. Vi lär oss, vi kan gå vidare. Och precis som jag säger i tidigare blogginlägg, tidigare inlägg på Facebook, say it and drop it. Säg det och släpp det. Och det kanske inte alltid är det lättaste. Det finns många saker vi har med oss som vi kanske inte kan släppa. Det är många saker vi går och tänker på och vi kan inte släppa dem och vi vet inte hur vi ska lösa dem. Men en av de sakerna som jag faktiskt fick svar på det här året, det är hur ser vi problem? Jag har alltid tyckt att problem har varit intressanta, även fast det kan ha varit jobbigt att leva mitt i det där problemet man hade. Så
problem är ju faktiskt det som får oss att lära oss saker. Problem är ju faktiskt det som får oss att komma vidare i livet. För att får vi ett problem, ja, vi människor är väldigt snabba på att antingen skrapar vi under mattan och så ska vi liksom inte ha det där problemet någonstans. Och så försöker vi dölja problemet. Ja, en bra historia bakom det här, en verklig historia faktiskt. Vi bodde ju på Gotland under många år och vi hade en granne bakom oss på Gotland. En väldigt tystlåten herre. Han hade en kvinna som jag tror han var gift med. Och han hade ett drös med gängproblem. Ett av de problemen var att det kom väldigt mycket brev i hans brevlåda som kom ifrån olika bolag av indrivning för räkningar och sånt som han inte kunde betala. Han var arbetslös och det var hans kvinna också. Och de fick ut lite pengar. Någonting som jag vet att jag reagerade på ungefär dagligen. Eftersom vi bodde så att vi såg när folk kom gående och gick förbi. Och köket där hade jag mitt kontor länge. Så jag såg dagligen folk som gick förbi. Och det var alla dessa matkassar de kom med. Matkassar med drös mängder av mat. Och jag såg hur de gick upp i vikt. Och det fanns liksom ingen ordning någonstans. Men han fick brev som sagt. Och han visste inte vad han skulle göra av de här breven. Så att han hittade ett sätt att göra av sina brev. Och det var ett sätt arv min rumskamrat och man sedan många år tillbaka kom på. För han skulle gå och kasta påsar med hundbajs i de här latrinerna som fanns i längs det området. Och där gjorde han av sina brev. Och det här är vad jag menar med problem. Om vi löser problemen. Ja, jag har också skulder. Jag vet hur jobbigt det är att ha skulder. Men att sticka dem under mattan, det kommer inte att hjälpa. Och det är någonting man behöver lösa. Det är någonting man behöver göra. Och hur löser man det på bästa sätt? Istället för att se det som en skämsfaktor, så är det inte rätt intressant att se hur man kan göra för att få in de där stålarna för att kunna betala de där räkningarna och skulderna. Och det är precis det jag sitter i. Många med mig vet jag sitter i det. Och nu efter det här senaste året med covid i världen så är det nog ännu mer som har sådana saker efter sig. Och det är det här jag menar med problem, att kan vi bara se det som en utmaning att faktiskt lösa någonting, ja, men då skulle vi egentligen kunna ta bort ordet just problem. För det är ju faktiskt ett sätt att lära sig nya saker. Ett sätt att lära sig att bygga ett resultat för framtiden. Och med det resultatet så kan vi också kanske nå mål vi aldrig tänkt oss att vi kan nå tidigare. Och så var det lite med min frågeställning som jag ställde vid den här tidpunkten för ett år sedan. Jag behövde få svar på vissa frågor. Vissa svar kunde jag inte få. Det gick inte att få. Vissa saker ville jag inte göra. Som till exempel den där hemtagningsutredningen. Men jag behövde få svar på många av de frågorna som rörde mina barn. Jag behövde få svar på många av de frågorna som rörde de som har hand om mina barn. Jag behövde få svar på mycket saker som jag inte kunde få svar på. Det här gjorde att jag var ju tvungen att göra saker som jag kanske inte ville. Men jag kände var nödvändiga. Så jag gick inte bara in med det med en anledning. Jag gick in med det med en hel frågeställning. En frågeställning som gav fler svar än jag hade tänkt mig. Men det gav också en förutsättning att kunna jobba för framtiden. Och vissa svar, ja, de har gett mycket tårar. Vissa svar har gett resultat som jag inte trodde var möjliga. Och så här ett år senare så måste jag säga att jag är glad för att jag tog det beslutet. För som människa har jag stigit, jag har växt. Men framförallt har jag inom mig själv växt. Och jag vet idag vad jag vill, vem jag vill vara med, hur jag vill ha det, vart jag vill bo. Och
Jag kan med en annan säkerhet och beslutsamhet säga, det här vill jag, det här vill jag inte. Allt det här har också gett vidare ringar på vattnet. Jag har ju länge byggt på mina e-kurser, jag har länge byggt på podcast, på allt det här som jag tror på. Men inte känt att jag når det jag vill. Och denna frågeställning och alla dessa svar, in reality, så visste jag ju vad svaren sa. Jag hade ju kunnat satt mig ner framför tvn och inte gjort någonting. Jag hade ju kunnat sagt, naha, okej. Men ja, det är så här. Ja, jag väljer att vara ledsen. Jag väljer att låta tårarna rinna. Jag väljer att inte resa på mig. Men jag gjorde inte det, utan istället tog jag svaren. Och så började jag titta över, vad är det jag har gjort under åren? Jag började gå igenom, vad har jag gjort? Vad har jag spelat in? Vad har jag lagt i mina clouds som jag inte har visat för någon? Vad har jag skrivit för någonting? Jag skriver ju väldigt mycket. Och började inse att jag har byggt ett helt kursforum. Och när jag började läsa det kursforumet, vad har jag gjort egentligen? Jag har byggt ett helt kursforum. Och ja, det är mycket som behöver ändras. Men om jag säger att 90% är färdigt, och jag inser att jag kanske kan mer än vad jag har tänkt mig, och lägger jag till det här senaste årets frågor och svar, då kan jag ju också utvärdera det här och se, vad kan jag ge dig? Vad kan jag ge min omgivning? Hur kan jag komma till mitt serv? Och visdomen i allt det här, det är en visdom som har gett mig vägen till communication love. Vägen till min stora dröm som jag hade redan för 10 år sedan. Du, jag, vi. Vägen till att kunna prata relationer, kommunikation. Kunna prata om hur vi lär känna oss själva för att nå dit vi vill. Det finns ju som sagt de i den här resan det här året som har fått mer uppmärksamhet än andra och kanske inte direkt kanske ville haft det. Jag har försökt att säga förlåt. Jag har försökt att säga hoppas du lärde dig något på det. Jag skickar den igen. Hoppas du lärde dig något på det. Jag vet att jag kan vara påig. Jag vet att jag kan vara för mycket. Men jag tackar och jag är extremely grateful för allt jag har fått vara med om och allt jag har lärt mig under det här året, men också under de senaste i alla fall 15-16 åren. Och alla de som har varit med mig under den tiden, inga namn, ni vet vilka ni är. Det är visdom jag tar med mig. Och med det sagt så kan jag nu plocka fram det som var min idé från början. Att använda mig om hur jag växte upp. Berätta min historia från det att jag var liten. Med det blandat med det som har varit de sista 15-16 åren. Så har jag visdomen att göra det mina mentorer i USA säger. Skapa färdigt mina wisdom business education. Släppa mina magasin jag håller på och bygger. Och börja göra det. På allt det så lyckades jag också under det här året sätta fast. Och vad är min idealkund? Och jag vet att jag vid 2 eller 3 tillfällen tidigare under den tiden jag satt ute på kontor. Sa att det var min idealkund. Men lite spark i baken på vissa. Ni måste sluta prata om att kvinnor måste jobba med kvinnor. För det är inte så. Vi jobbar med dem vi känner att vi kan jobba med. Och min historia är att jag växte upp med karar. Karar som använde grovt språk. Jag växte upp med en väg att alltid behöva lära mig att svara tillbaka. Med rappa svar tillbaka. Det gjorde att jag skapade en egen väg av så här var jag, så här är jag. Och mycket av det har jag fått ändra på. När jag började hela den här resan för
20-25 år sedan, då hade jag inte ett språk som jag har idag. Jag svor i en mening kunde bestå av 4, 5, 6 svorord. Jag har fått lära mig på nytt. Och med hela min resa av att hamna i rullstol och nästan dö, så fick jag börja om helt. Jag fick lära mig att äta igen. Jag fick lära mig att hålla i bestick. Jag fick lära mig att skriva igen. Jag fick lära mig att använda kroppen på ett helt annat sätt för att benen inte fungerade. Jag fick börja om helt enkelt. Och det har skapat nytänkande. Och framförallt har det gett mig en lärdom av förändring kommer och förändring sker. Och det måste man kunna klara av. Det är viktigt att komma ihåg. Det är viktigt att komma ihåg att förändring kommer alltid att finnas. Och så är det för oss alla. Det här året av covid som alla säger att de måste sitta hemma och de måste göra det. Välkommen till min värld, säger jag. För så här har jag haft de sista 16 åren. Att vara hemma och sitta instängd, det är något jag har nästan spytt över, ska jag vara riktigt ärlig och säga. Fult ord, men så är det. Men det är någonting jag har fått vänja mig vid, någonting jag får göra. Och så det var inte så svårt när covid kom, för att jag var van redan. Jag har gjort det här redan. Och idag klarar jag av att säga, de här åren har gett mig diskriminering rakt av. Jag hade en lång diskussion med min rumskamrat häromdagen, och vi pratade just om Jante, och som jag väljer att kalla det, jag väljer att kalla det för tysthetskulturen. Och det gör jag av den anledningen att vi alla ska vara lika. Är vi inte lika, då är det inte välkommet. Det här är något jag idag kan använda mig av, men på ett helt annat sätt. Och att hela tiden leva i att behöva försvara sig, som många människor får göra. Även jag har varit där. Till viss del är fortfarande där. Det betyder att vi behöver släppa. Låta det vara och se hur det egentligen ser ut. Det finns saker vi kanske inte tycker om att släppa. Saker som gör ont. Men vi måste ändå. Oavsett om vi vill eller inte. Och det är en träning att släppa. Men för att kunna göra det och för att kunna må bra i det, då behöver vi kommunikation. Och vi behöver framförallt kommunikation till oss själva. Och har vi den kommunikationen till oss själva, ja, men då kommer vi också att kunna skapa en kommunikation till omvärlden. Är det då så som i mitt fall, jag sitter och försöker ha en kommunikation med de som tar hand om de som är ansvariga för mina barn, och det inte funkar, då behöver du hitta en annan lösning. Och den lösningen, den hittar jag. Inte den lösningen jag hade tänkt mig, men det var den lösningen som var bästa för situationen. Och med det sagt så betyder det att vi behöver kunna se och vi behöver kunna släppa taget. Och det är någonting jag har haft svårt med under åren. För jag har alltid bara haft mig själv att lita på. Och när man helt plötsligt måste bli tvingad och inkastad i att lita på människor man inte vet om man kan lita på, då behöver man ta till dem som man faktiskt litar på. Och man behöver lära sig att faktiskt kunna göra det. Med det måste man ha kommunikation. Har man inte kommunikationen så kommer man inte dit. Därför är det så viktigt att ha kommunikationen till sig själv. För att kunna kommunicera med andra. Har du kommunikationen till dig själv, då kan du också älska dig själv på ett helt annat sätt. Du vet var gränsen går. Du vet när du behöver säga nej. Och du vet när du behöver säga ja. Men som jag säger, det är inte alltid lätt. För att avrunda och komma vidare, så vill jag säga att det här året, det har givit mig så mycket. Ett bråk den 10 april 2020 som många gånger skulle ha kunnat sluta med ovänner för livet, är idag något helt annat. Det fick en utveckling och lösning som jag aldrig hade i huvud taget ens kunnat tänkt mig. Och jag vill också tacka alla som har varit med den här resan. Ni betyder så mycket. Det är bara vetskapen att kunna lita på dessa personer. Det har betytt så mycket i min värld att äntligen få känna den känslan. Det har jag aldrig kunnat gjort förut. Och
Det är nog den största lärdomen jag tar med mig. Att kunna släppa kontrollen och kunna lita på någon. Så det tackar jag för. Ni får ha jätteljuvligt. Ni kommer att se mycket av mig framöver. För det kommer visst om utbildningar. Det kommer e-magasin som jag håller på att bygga klart. Och det kommer massa saker ut på medierna. Så häng på du också. Vem vet, det kanske finns något du kan greppa tag i och lära dig. Eller så kanske det är något du vill lära mig. Jag vill jättegärna lära mig mer saker. Jag älskar att lära mig saker. Det är det roligaste jag vet. Så på väg dit så kanske vi krossar våra vägar igen. Ha det bra så länge.